kväll. Jag tycker det var fantastiskt och alla var jätteduktiga. Ja, det var det kul att känna andra. Det är nytt för år och roligt och jag tror att det är givande för alla att träffa varandra. Alla var så där glada och alltså, med leenden och allting. Alltså, det var verkligen så kul. Det var mycket skratt. Alla var jätteglada. Mycket värme och man får kramar och allting. Jättehärligt.